Ja, tager stullet. Ja. Ja. Det er det, der slæver mig. Sådan tre det. Nej. Nej. Det er sjovt. Nu ska vi presentera en raketbil. En liten raketbil som vi har byggt. Vi hoppas det kommer gå bra. My milkshake brings all the boys to the yard and they're like it's better than yours, damn right. It's better than 1 2 3. Jävlar. Jävlar. Det verkar ha kraft. Ja, det ser. Ja, den är naken. Den är naken. Nu håller jag i kanten. Nej, den är inte på. Fan, man släpper. Vad är det här? Jävlar, varför är du dog? Test goes to Sweden for the win. Di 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 di.